Tja, välkommen till Överklost, den svenska ölkanalen. Sitter vi här i myshörnan igen och då dricker vi såklart öl. Vi go Tyskland igen. Så är det, idag dricker vi en Scheimser. Ska det här uttalas på tyska så är väl det säkert ett bra ord. Gebrau in Rosenheim am Inn. Det betyder säkert något bra. En hel såklart. Står också Scheimselhel, vad det nu heter här. Lilla taxen tycker inte att det är kul att jag har ställt. Jag håller på och fifflat lite här så hon är lite på bushumör helt enkelt. Ska jag försöka läsa tyska här. Unser helles en gebrauts lagerbier. Okej, det är en lager. Och jag har inte stängt av mobilljudet. Förlåt. Det är en halv liter, den ligger på 4,8%. Jag orkar inte hålla på och giddra och ja, det kommer låta för mig är det fredagkväll. Vi ska strax köra live här, det vet ju inte ni. När det här avsnittet kommer så är det länge sedan, men så är det. Vi sitter här peppar för live, det är strax dags. Det är klart man dricker sig en tysk då. Tyskland, alltid kvalitativ öl, är det inte så? Eller? Varför knippar ni med Tyskland? Bira, sluta! Bira! Jag har bara två händer. Inte distraherad, nej. Väldigt klar, ljus, modest skum. Jag hällde ganska försiktigt dock. Neutral doft. Ja, väldigt neutral. Svag lagerton, men väldigt, väldigt intetsägande doft kan vi till och med säga, va? Jaha, ska vi testa då? Tja! Jag ber om ursäkt för att jag inte stängt av ljudet. Jag borde ha gjort det när det är fredag. Trevlig, lättdrucken. Frisk efterton, inte bäskan som ligger utan fräsch lager efterbäska, kan man säga det? Eller efterton, jag vet inte, kan man det? Jag kan. Ja, jag vet! Den är okej för att vara en lager, den är ganska frisk, men den har ju alla lagerklassiker, det är ju inget som sticker ut tyvärr. Så den är lite av den i det tråkiga segmentet här, så är det. Inte dålig, men... ja. Nästan, ju mer jag dricker så blir det lite så här, men jag var på fusklappen då. Det är ju, jag har svårt att hitta information om de här och jag tänker inte hålla på att översätta från tyska. Svenska bryggerier lyfter jag gärna, jag måste inte dra allting om de här då. Läs på vad det är och så, ja det gjorde jag väl. Hell, ja 4,8, 12 IBU, det är inte mycket. Det var därför det inte var någon jättebäska och uppfattat. Rosenheim, Bayern, de ägs av Paulaner, det är ju faktiskt information. Och sen när jag läser länken här, www.auerbrauery. Okej, det sa ju inte jag va? Nej, det var ju, just det, var ju vad ölen hette. Då står det säkert Auer någonstans här. Bayersbier, jo det begriper vi väl. Ja, men det är lite som att säga när... Ja, men vi är från Bayern, då gör vi bra öl. Det är lite så man kan säga. Det finns ju flera tecken på sånt. Det måste inte betyda det. De kanske gör det, inte vet jag. Värmepumpen går ghost berserk. Rick, V-snittet börjar vi med idag tydligen. 2,79, 16 overall, 36 i stil. Untrapped 3,51.
För mig är det här bara en halvdassig lager, om jag ska vara ärlig. Förvisso rätt lättdrucken, men det är ju inga sensationer här. Det är ju inget som får det att kila i flanellen, så att säga. Inte ett sägande och lite sådär. Betyg då? Ska jag berätta lite om fisken istället? Jag tror det är mer intressant än ölen. Här är F1er, redback-skalarer. Där är en eldbuk. Han har tyvärr blivit av med sin fru. Här har vi... Det kommer bli lite kaos i... Och de har frisimmande också nu. Åh, nej! Det är så här, Röseklidparet där, de har frisimmande yngel. Här har jag ett multisplinosa-par som också har frisimmande yngel. Och där, åh nej! Deras yngel har också kläckt. Jag har alltså tre par som har frisimmande yngel här. Och eldbuken som vill vara chef. Det kommer bli mayhem i det här akvariet ett tag nu. Okej. Rent teoretiskt så borde jag gå och hämta en slang och slanga upp lite yngel nu och flytta dem till ett annat akvarium, men jag vet inte. Hur kan jag få tre par som leker samtidigt? Ja, betyget på ölen då. Ska vi sätta en plain 3? En halvklassisk dassig öl. Ja, men den är inte dålig. Det är en klassisk stil. Så vi sätter en plain 3, det gör vi. Absolut. Läs på vad den heter, jag orkar inte säga det. En 3, tja! Thank you.